Ja, Marita, vad bör vi nu tänka på inför skörden? Det som man ska tänka på inför skörden är att man har rengjort sina torkar och andra maskiner, element eller transportutrustningar. Bra, och om vi då tänker på skadedjursbiten så är ju städning och rengöring väldigt viktigt. Men om vi nu ändå får skadedjur i vår anläggning, vad ska vi då tänka på? Då är mitt råd är att man tar kontakt med skadedjursföretag så man får experthjälp på det området. Ja, Claes, nu börjar vi att skörda här. Vad behöver man tänka på då? Torkar vi spannmålen hemma så är det jätteviktigt att vi torkar ner spannmålen till rätt vattenhalt. Lagringsduglig vattenhalt. Gärna under 14% beroende på spannmålslag. Men det räcker väl inte bara med att torka ner spannmålen? I och med att vi torkar spannmålen så tillsätter vi värme. Och då behöver vi kyla spannmålen om vi ska lagra den under längre tid. Hur ofta behöver man kontrollera temperaturen under lagringen? Temperaturen är bra att ha kontroll på hela tiden. Så att flera gånger i månaden rekommenderar jag. Och temperaturen bör gärna ligga under 14 grader. Vad händer om man ser att temperaturen stiger? Vad bör man göra då? Om temperaturen stiger, då är det kylning som gäller. Alternativt rensa partiet. Och i samband med rensningen så tittar man efter förrådsskadedjur och kontrollerar varans kvalitet. Det är mycket att tänka på för att behålla kvaliteten på spannmålen. Det är mycket att tänka på. Spannmålen är ju ett levande material. Så att för att behålla kvaliteten så är det viktigt med kontroll hela vägen. Mm.